Nicke tyckte om att hjälpa familjen Pischetti i deras gröna och fina trädgård. Oh, vi behöver mera tomato, mera aubergino, mera av allting. Neti, vi måste göra trädgården större! Jag har ritat upp en plan. Nya slangar, färsk matjord, mera plantor. Men chefen, var vi kunna göra den större? Anledningen till att Nicke tyckte så mycket om Pischettis trädgård var att den låg mitt i stan. Hörre, du alltid behöver så mycket grönsaker för att du använder så många till experiment. Jag måste ju göra experiment. Hur annars mitt recept blir perfekto till min perfekto giardino-börjare? Jag tycker de här var bra. Ja, det var de. Men bara bra, inte perfekto. Brandkårens picknick börjar om en timme. Kan du göra dem perfekto på en timme? Jag måste, för jag vara Pischetti! Så, vad gör den här perfekto? Lök, vitlök, lök. Nej. Vitlök! Lök? Okej, vi provar. Delicato. Oh, Nicke, du har hjälpt mig hitta perfekta blandningen. Det var mina recept. Jag skriver ner hur jag gör min mat så jag kan göra på samma sätt varje gång. Nu när kocken Pischetti var nöjd med receptet grillade han en testhamburgare. Vänta, jag har glömt peppar. Vad var pepparkvarnen? Eddie, kom hit! Säg vad du tycker om denna. Var ärlig. Alla ingredienser till min giardini-börjare kommer från min trädgård, Nicke. Smaka den, smaka den! Mm, si. Den var perfekto! Du inte göra mumsiga ljud för att vara snäll, eller hur? Jag var din fru och han var apa. Om vi inte var ärliga, vem var det? Så kocken Pischetti satte snabbt igång och gjorde alla hamburgarna till brandmännens picknick. Du var snäll och lägga dem här på lastbilsflaket så hämtar jag grillen. Nicke ställde kartongen med hamburgare på lastbilen som stod precis utanför restaurangen. Men han hade inte sett att det stod två lastbilar där. Hej, hallå! Kolla på apan som vinkar åt mig. Apor är så vänliga. Åh, Neti. Om inte allihopa gillar mina giardino-börjare, jag aldrig lagar mat mer. Om de inte gör det, du har massor med andra bra recept. Jag inte bryr mig. Om någonting går fel, jag ska hänga upp min kockhatt för alltid. Snälla, ta det lugnt. De tycker om dem. Nicke vågade inte berätta vad som hade hänt. Men det kanske han inte behövde. Om den här boken visade hur man gjorde de där hamburgarna, då kunde väl Nicke också använda den. Och göra hamburgare som smakade precis likadant. Ingredienserna kom från trädgården. Det var bilder på saker från trädgården. Så han hade tydligen redan hittat receptet. Nicke hade aldrig sett mannen med den gula hatten så här orolig förut. Han som alltid var så lugn och avslappnad.
och hade sin gula hatt på sig. Oh, där kommer han. Hej! God morgon. Välkomna in. Färdig som lovat. Ah, det var värt det att vara utan den i 3 långa dagar. Jag bär den nog helst själv, Nicke. Ska du ta på dig din hatt? Nej, jag vill att den ska vara perfekt till ikväll. Vi ska gå på invigningen av det nya planetariet. Det är nog bäst att vi går hem innan någonting händer med min rena, fina hatt. Nåja, det gick ju bra. Okej, nå Nicke, när jag kommer tillbaka åker vi direkt till planetariet. Och du tar ett bad. Det är fotografer där, så jag vill att du ser ren och fluffig ut. Nicke hade tänkt att gå och ta sig ett bad, precis som han blev tillsagd. Det var verkligen en helt perfekt hatt. Vem kunde motstå och prova den? Nicke ville visa kompass hur fin han var i den gula hatten. Skulle bara ta några sekunder. Nicke såg att hatten flög åt det här hållet, men nu var den försvunnen. Hatten var tillbaka i säkerhet och såg fortfarande perfekt ut. Nästan. Nicke drog bort kvisten lika försiktigt som en kirurg. Okej, det var bara en liten tråd som stack ut. Inga problem. Han kanske måste ta i lite mer. Eller han kanske måste klippa av tråden. Nicke hade glömt att sist han använde sin sax var när han klippte itu sin smörgås med banan och sylt. Det var bara en liten fläck. Allt han behövde göra var att tvätta bort det. Den här stålborsten fick grillen att bli som ny och grillen blev alltid mycket smutsigare än den här hatten var. Han kanske skrubbade lite för hårt. Det skulle bli en överraskningsfest för herr Kvist på hans födelsedag. Och fru Kvist bad om hjälp. Nicke hjälpte verkligen till. Han övade på att ropa överraskning och började bli riktigt bra på det. Men han ville bli bäst.
så han fortsatte att öva. Har du ordnat någon överraskningsfest för herr Kvist förut? Ja, det är enda sättet att ordna en fest åt honom. För att ni har så stor familj? Just precis. Jag håller utkik efter herr Kvists båt. Han har inte dykt upp än. Åh, du behöver inte hålla utkik än, Bill. Han kommer inte tillbaka än på ett par timmar. Wow, det är inte min födelsedag, Nicke. Jag ska inte bli överraskad. Han kommer hem tidigare. Oj, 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 oj. Vad ska vi göra? Åh, ta med honom hem till dig och håll honom kvar där till festen börjar. Inte än, Nicke. Hallå där, mina vänner. Åh, du har visst fått en läcka. Haft lite otur idag. Ja, inte bara otur. Jag fick se en del av floden jag aldrig sett förut. Botten. Nå, jag måste få med mina våta sockor. Oh, stopp! Jag menar, följ med oss hem. Vi vill göra en fiskdamm och behöver expertråd om fisk. Ja, självklart. Låt mig bara byta till torra kläder. Här, torra kläder. Gå och hjälp honom. Okej, morsan. Om du säger det. Mm? Herr Kvist kan inte motstå fiskkex. De kan ni ha nytta av. Mm-hmm. Okej, hej. Ha så kul. Så Nicke och mannen med den gula hatten försökte hålla herr Kvist upptagen med massor av frågor. Vad tycker du? Ja, om ni bygger en så stor damm så kan ni ha vilken storlek som helst på fiskarna. När Nicke precis skulle fråga hur många valar som skulle få plats kom herr Kvists bror, Flint Kvist, förbi. Mm. Oh, hej! Nicke, det här är Flints bror, tågmästaren. Hej Flint, ha den äran. Hej Flint, ha den äran. Åh, du visste inte att de var födda samma dag. Så Flint får inte heller veta något om festen, okej? Bröderna Kvist var tvillingar. Nu hade Nicke två personer som man kunde ropa överraskning till. Kunde det bli bättre? Din fru sa att du behövde hjälp, så jag skyndade mig hit. Det här handlar om fisk, inte tåg, så du kan lätta ankar. Vi ses senare hemma hos mig. Gå inte! Vi skulle vilja fråga om det funkar att ha tåg som kör runt dammen. Strax tillbaka. Hallå? Åh, det är fru Kvist. Katastrof. Bageribilen är trasig så de kan inte leverera födelsedagstårtan. Oroa dig inte. Jag kan hämta den. Åh, tack snälla. Det är herr Piskettis bageri på Fabriksgatan. De kan inte bygga en räls över dammen. Då skrämmer de fisken. Ja, men då måste de bygga en tunnel. Grabbar, kan ni passa Nicke medan jag gör ett ärende? Visst, vi ska fundera lite på dammen medan du är borta. Nicke, det blir ditt jobb att hålla kvar dem så att inte överraskningen blir förstörd. Okej? Nicke visste att det skulle bli lätt. Bröderna Kvist skulle antagligen prata om hur de skulle göra med dammen i flera timmar. Så ja, vi har kommit på hur det ska fungera. Den perfekta dammen med tåg. Vi tänkte passa dig hemma hos mig istället så att vi kan göra en skiss. Nicke måste få bröderna Kvist att stanna här. Det var jätteviktigt. Fiskkex? Oj, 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 oj. Det fanns bara två saker som kunde få Nicke att ta ett bad. Bubblor och skuttis. Den häftigaste leksaksgrodan som någonsin funnits och den bästa bubbelblåsaren som Nicke hade träffat. Ett bad utan skuttis var inte ett riktigt bad. Ah.
vad den här ska vara till. Du, Nicke! Jag hittade din båt. I frysen. Vet du, Nicke, om du är lite mer försiktig med dina leksaker så skulle du inte tappa bort så många. Börjar du bli klar och gå till parken? Visst är det roligt att vi hittar din båt, Nicke? Nicke? Charlie ville också leka i lera. Hörru, Nicke, vad sägs om att gå hem och äta lunch? Du måste tvätta av dig lite innan vi går hem. Vi lär stanna här hela dagen om ni gör så där. Du får tvätta dig hemma, Nicke. Okej, Nicke. Lunchen är klar. Nicke, du måste tvätta dig innan du äter. Gå och ta ett bad. Jag väntar. Det fanns bara två saker som kunde få Nicke att ta ett bad. Bubblor och grodans guttis. Nicke undrade var han kunde vara. Nicke? Nicke, varför tar du sån tid? Du kan städa ditt rum sen, efter du har städat dig själv och efter vi har ätit lunch. Hoppa i! Ja, jag fattar. Du vill bli sjösatt som en ny båt, va? Ja, okej. Okay. Håll i dig. Ut på böljan blå! Du kittlar mig. Hörru, jag vet att du tog ett bad i morse, men du är redan lerig, Nicke. Titta, vilka roliga bubblor. Kolla! Aldrig i livet att Nicke tänkte ta ett bad utan skuttis. Han måste vara här någonstans. Nicke! Och aldrig i livet att Nicke skulle erkänna att han hade tappat bort en leksak till. Den måste vara här någonstans. Nicke! Nicke! Här låg den vita, härliga snön och bara väntade på att någon skulle leka i den. Men den var för djup för Nicke. Hej, Nicke! Antar att en stadsunge aldrig har sett längdskidor förut. Det är det roligaste sättet att ta sig fram i djup snö. Jag har ett par gamla skidor så du kan få.
Vill du följa med? Det här var kul. Nick åker skidor som... ja, som en liten apa som åker skidor. Orkar du ta dig upp för den där stora kullen? Med skidor på fötterna kunde Nicke ta sig fram överallt i snön. Eller var det bara som han trodde? Man kan inte gå upp för en brant kulle på det där viset, Nicke. Du måste åka zigzag. När du stannar, tvärställ skidorna så här, så glider du inte tillbaka ner. Ja, precis så där. Så där ska det se ut, Nicke. Så där ska man göra. Det var en underbar utsikt här uppe. Nicke kunde se hus och bondgårdar. Och där var hans hus. Och då kom Nicke på att han kanske måste bege sig hem med detsamma, eftersom mannen höll på att göra varm choklad. Och ingen kan låta bli att dricka upp den där smaskiga chokladen direkt. Inte ens mannen med den gula hatten. Undrar vad det där var. Jag ska se mig omkring lite grann. Vänta här. Det här var inte bra. Nu kom han ännu längre bort från sitt hus. Ljudet. Jag åker hem nu. Ha det så kul! Det var åtminstone nedförsbacke härifrån. Han trodde att han skulle vara hemma om några sekunder. Det måste finnas ett sätt att få tag i den där skidan. Okej, en skida är bättre än ingen alls. Det där var häftigt! En bra sak med att bo på landet är att man varje dag får färsk mjölk. God morgon, herr Brolin. Men Nicke tyckte att det allra bästa med färsk mjölk var att då fanns det kor. Blenda gillar dig. Ja, glada kor ger mer mjölk, så snälla stanna så länge du vill. Låter det kul, Nicke? Okej, okay, men kom ihåg nu. Var en snäll liten apa. Nicke gillade verkligen kor. Inga andra djur var så stora, så vänliga och gav mjölk. Det verkar som om ekorren Hoppsan har matförråd överallt.
lakritsblommor. Nicke hade aldrig sett så många olika färger förut. Jo, kanske i lådan med färgkritor. Och de luktade godare än färgkritorna. Nicke ville visa vad han hade hittat. För vem gillar inte att lukta på vackra blommor? Nicke försökte säga till henne att hon skulle vara en snäll liten ko. Men Blenda pratade visst inte apspråk. Så Nicke försökte prata kospråk. Och nu kom de andra korna. Det hade nog varit fullt med blommor på hela den här ängen förut. Men korna hade ätit upp dem. Nicke måste göra något fort innan alla blommorna förvandlades till en enda stor kobuffé. Tyvärr förstår sig kor inte på pilar. Så han försökte få deras uppmärksamhet genom att jonglera med äpplen. Men korna åt upp hans bollar. Så Nicke lånade en gammal fågelskrämma och gjorde om den till en läskig koskrämma. God morgon, Nicke. Jag ska bara sova några minuter till. Wow! Skynda er hit! Den här berg- och dalbanan tar en upp- och ner på hårresande turer i 80 kilometer i timmen. Så skynda er hit till Tivolön och Turbo Python 3000. Det är kapten Sammys order. Ja, det ser väldigt spännande ut, Nicke. Men i alla fall så har vi en massa ärenden att göra idag. Och jag... Som jag sa, jag klär på mig så vi kan åka till Tivolön och åka Turbo Python 3000. Ät inte upp allt godis på en gång nu, okej, Nicke? Hej, Bettan och Stefan. Hej, Nicke. Hörrni, har ni två åkt Turbo Python 3000? Vi har redan åkt 9 gånger. Det är rekord. Ja, är det kul? Han har skrikit till oss 9 gånger. Vi ska åka en hela dagen. Följer ni med? Alla tyckte det var jättekul att åka Turbo Python 3000. Utom mannen med den gula hatten. Han tyckte det var läskigt att åka berg- och dalbana. Och han kom ihåg första och sista gången han åkte berg- och dalbana. Det var länge sedan. Och då var han bara pojken med den gula hatten. Och sen den dagen var han rädd för berg- och dalbana. Okej, jag är vuxen. Det finns ingen anledning att vara rädd för berg- och dalbanan. Ha så kul, Nicke. Jag är törstig. Ursäkta mig. Jag är ledsen, men du får inte åka Turbo Python 3000.
Du måste vara så här lång för att få åka. Och det är du inte. Ledsen, grabben. Det gäller dig med, grabben. Gör det något om vi åker utan dig? Är det okej? Ledsen, jag mäter till toppen av huvudet, inte till toppen av hatten. Du måste verkligen växa till dig innan du får åka den här lillgrabben. Nicke undrade hur mycket han egentligen behövde växa. När han lyfte upp sin ena hand var han lika lång som figuren på skylten. Han måste redan ha växt till sig. Du mäter inte rätt. Jag önskar att jag hade en tumstock eller något. Få se nu. 1, 2, 3, 4, 5. Skylten är 5 godisstänger lång och du är 1, 2, 3, 4 godisstänger lång. Du kan komma tillbaks när du har växt en godisstång till. Till dess, ha kul i resten av parken. När det är vår i luften finns det ingenting som en apa gillar mer än vår i luften. Hundis vill ha ordning och reda i entrén. Därför är han alltid extra vaksam när Nicke dyker upp. Kom nu, Nicke! Jag önskar jag hade din energi, Nicke. Hundis blev trött bara av att titta på Nicke. Hej, professor Wiseman. Hej, vad har du där, Nicke? Din favoritdinosaurie. Det är din favorit. Men det är samma sort. Det där är likadana ben som skulle sitta i den där. Du har ju också ben i din kropp. Känn på armen. De hårda delarna, det är ben. Det är ditt skelett. När nu Nicke visste hur han såg ut inuti kroppen ville han ta en närmare titt på T-rex-skallen. Nicke, låt bli! Du kan ju ramla! Då! Gick det bra? Nicke hade alltid velat åka ambulans, men nu kunde han inte riktigt njuta av det. På sjukhuset bestämde sig doktor Blad för att ta en röntgenplåt på Nickes ben så de kunde se hur det såg ut. Du har brutit benet. Vi måste gipsa det. Det här gipset håller ditt ben stilla medan det leker. Oh.
Titta, där kommer visst Nicke. Hundis visste vad han måste göra när han hörde det namnet. Han gjorde sig redo att försvara ordningen i entrén. Stackars lilla grabben. Klarar han det bra? Ja, men han måste ta det lugnt i flera veckor. Inget hoppande. Inget oväsen. Hundis var inte så säker på att det här var Nicke. Nej, men hejsan! Du har besök, Nicke. Jo, visst var det Nicke. Det var ingen annan i huset som luktade så där. Hallå! Är hundis hos er? Ja, vi är i Nickes rum. Vet du, det finns ingen i det här huset som hundis är så uppmärksam mot som mot Nicke. Det är vänskap. Hundis kan göra Nicke sällskap när du går till jobbet. Jag befriar honom från hans plikter i entrén. Nicke, vill du att hundis ska sitta apvakt åt dig? Nicke tyckte att de hade ett perfekt litet hus på landet. Men ibland undrade han hur det skulle vara att ha ett perfekt stort hus. Kanske till och med ett landslott. Nicke, titta vad jag har hittat. Mitt gamla fotoalbum. Åh, den där pojken. Det är jag. I alla fall, det fick mig att tänka på, jag har inte varit på stranden på evigheter. Vill du åka dit? Vi kan bygga sandslott. Ja, jag vet inte om vi kan bygga ett sandslott som är så där fint. Men vi kan ju alltid försöka. Nicke? Ja, det här betyder väl att du vill åka till stranden? Hela vägen till stranden arbetade Nicke med slottsritningen. Han ville att den skulle bli perfekt. Nicke, vi är framme. Känn den salta luften. Nicke! Nicke hade inte förstått att det fanns så här mycket plats att bygga ett slott på. På den här stora ytan kunde han bygga något som var mycket större. Nicke, vänta på mig! Säg till när ritningen på slottet är klar. Han planerade inte att bygga något vanligt, litet sandslott. Nicke sa att han hade byggt ett sandslott här någonstans på stranden. Wow! Kan det här vara Nickes sandslott? Hallå? Är det någon hemma? Nicke! Det är jag! Nicke, det är det häftigaste sandslott en apa någonsin har byggt i hela världen! Nu visste han precis hur hans sandslott skulle se ut. Och han ville att det skulle bli en överraskning. Åh, ska sandslottet se ut så där?
Och du vill bygga ett sandslott här och jag ska bygga ett där borta. Så att vi kan överraska varandra. Är det så du menar? Jo, ja, det verkar kul. Du behöver hink och spade om du ska bygga ett sandslott. Nicke som hade trott att han skulle bygga ett helt sandslott för hand. Det här skulle bli lättare än han trott. Jag kan ge dig några tips. Oh, okej, jag är bakom den här sanddynen så du inte ser vad jag bygger. Nickes sandslott skulle bli en stor överraskning. Jättestor. Först ritade han upp var väggarna skulle vara. Sen märkte han ut var dörren skulle vara. Man måste alltid veta var utgången är om det skulle börja brinna. Nu var det bara det lättaste kvar. Att bygga slottet. Nicky höll på med ett viktigt experiment. Han testade studsen i vardagsrumsmöblerna. Från den här sidan av soffan kom ett konstigt ljud. Det kom inte från soffan. Det lät som något stort. Det lät som något tungt. Och det kom från våningen ovanför. Du måste ha hört vår nya granne knalla omkring. Han flyttade in förra veckan. Det som Nicke hade hört lät tyngre än vanliga fotsteg. Vad gör du? Nicke, det måste ha varit vår granne du hörde. Det är enda förklaringen. Jag tror inte att han har några vilda djur där uppe. Mannen med den gula hatten bodde tillsammans med Nicke. Så varför skulle inte den nya grannen kunna bo tillsammans med ett djur? Men vilket djur? Självklart! Den nya grannen hade en elefant. Mannen med den gula hatten måste få höra det här. Vadå, har du drömt om en elefant? Inga fler naturböcker innan du ska sova, Nicke. Det är ju uppenbart att de ger dig konstiga drömmar. Det här är en bättre godnattläsning. Den lyckliga, sömniga apan. Godnatt. Det här ljudet kom absolut inte från en elefant som gick omkring. Det var en elefant som gjorde vadå? Ha ha ha!
Då har jag sovit nästan ingenting i natt. Nicke hade aldrig tänkt på att det fanns så många olika ljud här i världen. Han hade aldrig lyssnat så här noga förut. Där var balkongen till lägenheten ovanför. Där den nya grannen bodde. Med sin elefant. Det var fredag eftermiddag. Och då passade det bra att göra lite ärende. Flaskor och tidningar bär man ner till källaren. Men en del saker måste man lämna på återvinningsstationen. Hallå där, ser ut som att du behöver en hjälpande hand. Eller kanske en fot. Jag antar att du ska åt samma håll som jag. Jag ska hämta ett paket åt Bettan. Återvinningsstationen ligger bredvid. Vi lägger allt i Bettans vagn. Jag kan skjutsa dig. Det kommer bli lättare att skjuta på nerför. Åh nej! Nicke, gick det bra? Hjulet! Jag tar det! Åh, boy! Det rullade långt ner. Jag slog vad om att man skulle kunna rulla det härifrån till andra änden av parken. Man skulle säkert kunna ge ett hjulrullningsrekord. Hörru, vad tror du? Om rekordet? Det funkar verkligen. Det... Borta! Fort, spring efter det! Du tar den där vägen. Jag har en. Vad kan det vara? Åh nej! Paketutlämningen stänger snart. Kom, vi letar efter hjulet sen. Sparka.
Det är inte så illa, bara man håller balansen. Sparka! På bakhjulen och du fortsätter. Sparka! Sparka in det andra hjulet igen, så är vi där om... Hallå, vi är framme! Och har tid kvar! Inga problem längre! Ja, det här kommer inte funka. Bra idé, Nicke. Vi kör dina saker till återvinningsstationen. Sen har vi plats i vagnen. Hela vintern lekte Nicke med kocken Piskettis julmobil. Men när vintern var över... Det är vår nu, Nicke. Dags att ta bort den där. Våren verkade vara en dålig ursäkt för att göra sig av med något som var kul. Så varför inte göra en ny mobil? En vårmobil? Finns det något som passar bättre i en vårmobil än färsk frukt? Nicke tyckte att hans mobil hade allt en mobil kunde behöva. Eller hade han glömt något? Balans! Det är vad du behöver. Som det här! Till vårt nästa nummer i perfekt balans behöver vi en frivillig från publiken. Spara det till föreställningen, Klara. Hon menar att vi kan fixa det där. Tada! Nicke undrade, vilka är de här fantastiska fruktbalanserarna? Zucchinis! Piskette! Nicke, det här är mina vänner, de berömda zucchinis. Vi kom för att beställa mat till våra repetitioner. Showen är ikväll. Molto bene. Jag ska leverera den alldeles själv. Tack! Ciao! När Nicke vaknade i morse hade han aldrig hört talas om det här gänget. Men nu ville han inget hellre än att bli en berömd balanserad zucchini. En katt som Gnocchi förstod inte vad det var för märkvärdigt med att kunna balansera. Men Nicke ville ta reda på hur zucchini spar sig åt. Då vill jag leverera detta här till zucchinis åt mig. Aha, du kanske vill jag träffa dem igen, för du vill jag bli en zucchini, ja? Oh, jag vet. För att Nicke, jag också har drömt att kunna bli en fantastisk zucchini. Följ dina drömmar, Nicke. Men skynda dig innan pizzan blir kall. Stefan, kom igen. Hjälp till lite grann. Äsch, ge upp nu, Bettan. Du är för liten för att gunga med en stor kille som jag. Hej, Nicke. Hörru, vad har du där? Mm, det luktar gott. Hörru, vad hände? Du flyttade närmare och det känns som vi väger lika mycket. Tack, Nicke. Det ger oss
styrkan att utföra våra fantastiska nummer. Jag tror att han vill vara med oss. Det var en tidig morgon ute på landet och Nicke Nyfiken skulle ha sovit länge om inte ett konstigt ljud hade väckt honom. En sån här blåsig dag lät det som vacker musik från fönsterrutorna. Och visst sjöng fönsterrutorna vackert. Och det kändes härligt med den friska luften. Det luktade gott också. Det måste finnas massor med roliga saker som en smart apa kan släppa ut genom fönstret. Till exempel tjocka vintersockor. En fågel som han ritat. Hans lyckosten. Och det fanns ännu bättre saker där nere. Varför så ivrig, Nicke? Ja, det är kul att leka ute i blåsten. Jag öppnar dörren åt dig. Nicke, om du undrar om en stor gul hatt skulle kunna flyga? Mm, du vet reglerna, kompis. Ingen leker med den gula hatten. Ha det så kul. Och städa upp efter dig. Och flyg inte iväg nu. Nicke hade svårt att bestämma sig för vad som skulle få flyga först. Plötsligt behövde han inte det längre. Ekorren Hoppsan ansträngde sig för att inte ramla ner när han hoppade omkring i trädet. Men när det var dags att äta måste han klättra ner och hämta de nedgrävda nötterna. Hej, Nicke! Perfekt dragflygarväder, va? Försiktigt, jag tappar kontrollen. När man flyger drake är det viktigt att ha kontroll. Det här är susande Susanne. Nicke visste inte vad en drake var när han vaknade i morse. Men nu fanns det inget som Nicke hellre ville göra än att flyga en drake. Sorry, jag kan inte överlämna kontrollen till en oerfaren stadsunge. Det här är inte så lätt som det kan se ut. Jag har studerat vinnarna här i 3 år. Jag gör aldrig några misstag. Åh! Äsch! Den kommer jag aldrig att få ner. För att vara stadsunge är du verkligen bra på att klättra i träd. Inte en repa! Tack, Nicke! Som belöning ska du få flyga henne. Det var en perfekt dag att sitta på balkongen och rita fåglar, äta vindruvor och dricka juice. Nicke hade sett många fåglar, men ingen som hade en ring på sig.
fågeln hade sett många djur. Men ingen som gjorde så där. Han tänkte inte flyga iväg förrän han hade listat ut vilken sorts djur Nicke var. Nicke, var försiktig nu. En konstnär måste tåla några hårda smällar. Oj, det var en jättefin fågel. Ja, så ringen. Ja, det betyder att det är en brevduva. Ja, det är speciella fåglar som alltid återvänder hem. Vänta ett tag. Bara för att han kom tillbaka hit betyder inte att han bor här. Brevduvor bor i speciella hus. Hopp, nu kommer pizzan. Tvätta dig. Lämnar jag dörren öppen? Man vill ju inte att duvan ska flyga in hit. Har du tvättat händerna? Tvätta dem ordentligt nu. Igår när du gav mig smöret, var det gräs i det? Nicke? Åh, du vill vara i fred. Nå, var är nu pizzaskäraren? Wow! Jag var rädd för att han skulle smita in. Okej, om du öppnar dörren så fångar jag honom. Nicke, han måste få flyga hem. Det här är inget bra hem för duvor. Om det ska vara på det viset, då vill Nicke förvandla sitt hem till ett bra hem för duvor. Det här måste undersökas. Duvan gjorde sitt val. Nicke är alltid en snäll apa när han sover. Men på lördagar vill ingen apa sova länge på morgonen. Som han var sugen på något alldeles speciellt. Vet du vad jag är sugen på till frukost? Ja. Munkar! Ta det lugnt! Jag måste ju klä på mig. Jag kan ju inte gå ut så här. Okej, jag ska. Du vet hur det känns att vara otålig om du är en liten apa som väntar på att få en munk. Vad säger som ägg till munkarna? Du, räkna äggen och skriv ner hur många vi har.
Klar. Så, hur många ägg har vi? Vi har inga ägg. Så varför skriver du inte noll? Du vet inte hur man gör. Jag trodde jag hade lärt dig allting och så hade jag glömt ingenting. Nicke, det bästa jag lär dig på en gång. Du förstår, en ensam nolla betyder inga ägg. Inga ägg alls. Men skriver man nollan efter andra siffror blir det mycket mer. Tar vi en nolla efter en etta blir det 10. Skriv till en nolla. Det blir 100. Det är 1000. 10 000. Ja, du kan ju det här med nollor. Wow! God morgon. Jag går in hit och köper ägg så kan du gå och köpa munkar, okej? Okay? Ett dussin munkar, tack. Vi ses där hemma. Var nu en liten snäll apa. Om man är på munkuppdrag har man inte tid att leka. Hundar fattar ingenting. Nicke var verkligen hungrig. Men på hans lapp stod det bara en ynklig liten etta. Då kom han ihåg vad mannen med den gula hatten hade lärt honom om nollor. Nicke! Charlie! Kul att se er! Är det en beställning från din vän med gula hatten? 100 dussin! Vår största beställning någonsin! Han ska nog ha ett jättestort munkalas! Nicke fattade vad hans nollor hade ställt till med. Men försök förklara det för en hund. Nu ska vi se. Var la jag nu den här lappen? Jag läste fel på lappen. Det ska ju vara 1000 dussin. Det här är den största beställningen av munkar i hela världshistorien. Vi måste beställa hit munkar från andra städer. Det var en perfekt dag att vara ute på sjön. Alla som hade båt, eller något annat, flöt omkring på floden. Nicke hade aldrig sett så många olika typer av båtar i sitt liv. Och plötsligt fick han se en båt som inte liknar något annat han sett tidigare. En båt med en massa bilar på. Det där är en bilfärja. Den fraktar människor i bilar över floden. Nicke älskade bilar. Men bilar och båtar tillsammans var som en äppelpaj med vaniljglasstransport. Välkomna till vår årliga modellbåtshow med stora priser till små båtar. Nicke! Här borta! Vad tycker du om henne, Nicke? Sjömän kallar sina båtar för hon, förstår du? Så vad om att en stadsunge som du inte visste det? Har du gjort den där bil? Jajamän! Ja, det var verkligen imponerande, eller hur, Nicke? Tack. Men det är inget om man jämför med här Kvist piratmodellbåt. Det är den där borta. Dra in fångsten, sjömän. Aj, aj, kapten.
Och där borta i fru Brolins ark. Och spana in alla båtar där borta. Det blir en rätt så tuff tävling i år. Du ska inte underskatta dig själv, Bill. Det där är verkligen en jättefin båt. Lycka till. Självklart kan du få stanna hos Bill. Jag sätter upp parasollet här. Okej, jag går bort och reserverar några sittplatser och kollar när båttävlingen börjar. Jag skulle verkligen vilja vinna, Nicke. För att ha råd att bygga den här så var jag tvungen att spara 9 veckors lön. Åh, jag höll på att glömma min tidningsrunda. Kan du göra mig tjänst och vakta min båt medan jag är borta? Vi ses snart. Nicke visste att det var ett stort ansvar att vakta en båt. Det fanns många fina båtar här. Men det var ingen som hade byggt den häftigaste båten av alla. En bilfärja. Han kanske kunde bygga. Att vara kapten på en bilfärja var Nickes stora dröm. Ända sedan han hörde talas om sådana. Tidigare i morse. Som tur var såg Bills båt helt oskadd ut. Han kanske satte ner den på fel sätt. Hej Nicke, hur går det? Jag kommer tillbaka när jag delat ut resten av tidningarna. Tack för att du tar hand om min båt. Nicke fattade inte vad han hade gjort med båten. Den såg ut att vara hel. Men han visste en sak. Nej! Bill kunde inte vinna tävlingen med den här båten. Nicke måste bygga en ny båt till honom. Och det var bråttom. Tyvärr visste inte Nicke hur man gjorde. Det där knacket känner jag igen. Kom in, killar! Wow! Vad är det där? Min hobby. Jag kopplar av när jag pysslar med småsaker. Åh! Oh. Har du någonsin sett en så fin klocka, Nicke? Om du gillar den så här långt, titta vad den gör varje heltimme. Nå, vad tycker ni? Mycket imponerad. Vad kul att du gillar den, Nicke. Oh, vi måste nog gå. Raketvisningen börjar ju snart. Följer du med oss, Nicke? Eller vill du stanna här och vakta klockan? Oh, ja. Om det är okej för professor Wiseman så är det okej för mig. Om du vill se figurerna spela igen, flytta minutvisaren runt till klockan 12. Ha det så kul! Hur lång tid tar det att bygga en sån här klocka? Ungefär 3 år. Åh, jag kommer just på här. Jag kommer strax.
Nicke, var en snäll liten apa nu. Ja, just det. Nicke ville se de där små figurerna igen. Det där såg ut som Nickes kompis, Kompass. Han var nästan en brevduva. När alla de andra brevduvorna hade hittat i statyn så klarade Kompass bara nästan av det. Ja, visst var det Kompass. Nicke var glad att se sin kompis brevduvan. Och Kompass var glad att se sin kompis... Ja, vad nu Nicke än var för något. Nicke ville att Kompass skulle få se när figurerna på professor Wisemans klocka satte igång. Han hade haft sönder minutvisaren. Och det var ju den som fick de små figurerna att komma fram. Han visste att de var där inne någonstans. Nu kom Nicke ihåg att man faktiskt kunde öppna klockan på baksidan. När man plockar isär en sak är det bra att lägga på minnet vad som ska sitta var. Det var en perfekt dag att bara gå omkring och lukta på saker. Så det var precis vad Nicke gjorde. Nickes näsa förde honom till de allra godaste dofterna. Plötsligt kom han till apnäsornas paradis. Hej Nicke! Det luktar ännu godare här inne. Nicke kunde inte fatta att de här sakerna, som luktade så vanligt, kunde bli fantastiskt goda munkar. Nicke satt precis och undrade vad det var för magiska krafter som munkbagare hade när han plötsligt hörde ett konstigt ljud. Nickes vän Gnocchi var i fullt slagsmål med sin värsta fiende. En jättestor och gullig rosett. Nicke förstod inte kattspråk, men han lyssnade artigt. Gnocchi var överlycklig när hon slapp den gulliga rosetten. Nicke var nu en riktig katthjälte. Nicke höll på att glömma bort att han skulle gå omkring och lukta på saker idag. Då fångade hans näsborrar plötsligt dofterna från Piskettis kök. Piskettis kök var som en cirkus av dofter. Gnocchi, il mio gatto dolce. Du har tappat din gulliga rosett. Komsi, komsi, dubba, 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 dubba. Sådär, nu är hon gullig. Välkommen, Nico. Hur mår din vän? Kompis och gul och hatto.
Åh, jag hinner inte leka. Jag ska laga en mycket speciell måltid till den berömda matkritiken Sally Tessio. Ja, när hon gillar en restaurang blir businessen boom. Så det är mycket, mycket viktigt att allt blir perfekt. Hon har en delikat smak. Ni sa att jag skulle få färskt bröd. Jag ser inget bröd här. Hennes smak är delikat, men hennes röst är inte så bra. Var de här hårda sakerna spaghetti? Det luktar i alla fall ingenting. Nicky ville ha en ny bit som var hel. Han hade sett att kocken la de andra i kastrullen. Det luktade inte speciellt gott. Och ångan som kom upp ur kastrullen var het. Nicky måste vara försiktig. Den hade blivit förändrad. Kanske var det inte bara munkbagare. Kanske alla kök var magiska. Här var en kastrull som förvandlade hårda saker till mjuka saker. Kan den förvandla fler saker så att de blir mjuka? Ett mjukt och degigt ägg. Det skulle vara kul. En bra sak att förvandla till en mjukis. Jag har ingen uniform. Leverans, jag sprang upp direkt. Åh, i rättan tid. Jag köper och säljer bollar med autograf. Jättedyra. Den här är Freddy Frikikios. Det kommer fler leveranser idag. Värdefulla samlarbollar. Oroa dig inte. Hundis och jag ser till att de är i säkerhet. Utan uniform. Åh, en dörrvakts uniform är lika viktig som hans dörr. Mm. Vad är det, hundis? Försiktigt! Den är full av... olja. Åh nej, det var min sista rena skjorta. En dörrvakt måste vara fläckfri. Jag måste gå till kemtvätten. Det dröjer inte länge. Du tar ansvaret, hundis. Hundis visste vad som var den viktigaste uppgiften. Att vakta Nicke. Nicke hade aldrig tänkt på att dörrvaktens uniform var så där fin. Hundis hade aldrig fått en så högtidlig hälsning förut. Han måste ha gjort ett exemplariskt bra arbete. En dörrvaktsuniform är lika viktig som hans dörr. Hundis måste få av uniformen på den där apan. Men han hade ju fortfarande ett jobb att sköta. Jag ser att du har fått en ny partner, hundis. Ni är så stiliga båda två. Tiden är viktig. Hur snabbt kan ni tvätta bort en oljefläck? En oljefläck i den här storleken? En oljefläck i precis den storleken. Just den här oljefläcken. Ja, jag vet inte förrän jag provat. Prova då? Jag kan vänta för jag vet att hundis håller ordning och reda i entrén.
Hundis försökte få av Nicke uniformen. Och då fick han reda på att Nicke var kittlig. Leverans! Hundis ville inte att folk skulle tro att husets dörrvakt var en apa. Nicke ville först av allt titta i det paket som såg mest intressant ut. Ordningen måste bli återställd. Entrén kunde inte se ut så här. Hundis försökte tala om för Nicke att det inte var hans paket. Men Nicke trodde att Hundis ville leka. Eftersom han var en hund hade Hundis smakat på många tennisbollar. Men det här var de första som smakade bläck. Det här var de där värdefulla bollarna som dörrvakten hade lovat att ta hand om. Hundis kunde inte stoppa Nicke från att öppna paketen som han trodde tillhörde honom. Men Hundis visste hur man spelar försvarsspel. En sak som Nicke gillade med Hopp och Plasksjön var att han aldrig kände sig ensam. Och när han inte kunde se de andra djuren kände han i alla fall att de fanns där i närheten. Nicke, hej! Kan du hjälpa mig? Jo, jag ska göra en utställning om det lokala vildmarkslivet för Naturföreningen. Och den lilla ödlan jag studerade, den bara försvann. Åh, oh, tack. Haft kul vid sjön? Wow, så du såg alla de djuren? Du hörde dem. Hörru, djurläten skulle passa i utställningen. Vill du hjälpa mig med det? Okej, håll bara mikrofonen mot ljudet tills du hör det klart och tydligt i hörlurarna. Sen trycker du på den röda knappen för att spela in det. Men kom ihåg, ju närmare du är ett djur, desto högre blir ljudet. Så gå inte för nära. Det här var enkelt för en smart apa. Allt han behövde göra var att följa ljudet tills det blev högre. Och sen... Han spårade upp en hackspett och trodde sen att han hörde en till. Men ljud är visst inte så enkelt som det låter. Nicke samlade ihop bilder på alla läten som han hade hört där ute. Då hörde han ett nytt ljud. Inomhus.
Nicke visste hur man spårade ett ljud. Men det här var annorlunda. Det blev högre. Och sen tystnade det. Sen var det plötsligt långt borta igen. Det här måste han fråga någon om. 151, 152... Vänta. Åh, hej Nicke! Kan du vänta tills jag är klar med malräkningen? Okej, jag kommer väl. Åh, det är ju bara brandvarnaren, Nicke. Den behöver ett nytt batteri. Nicke var inte så säker på att det här var samma ljud som han hörde tidigare. Och nu, tillbaka till malarna. Nu hörde han det igen och det kom inte från brandvarnaren. Den där saken var här någonstans. Och han visste att han snart skulle hitta den. Såklart, den har smitit ut genom fönstret. Det lät högt, det lät lågt, det hördes, det var borta. Nicke hade räknat minuterna hela morgonen. Han kunde knappt vänta. Idag skulle han gå på sin första hundutställning. Ska det bli kul att gå på hundutställning, Nicke? Hundutställning? Tänk att hundar kunde göra en alldeles egen utställning. Det lät verkligen kul. Det är säkert professor Wiseman. Kan du släppa in henne? Det är professor Wiseman. Åh, hej Nicke. Redo att åka? Redo? Jag tror aldrig jag har sett honom så ivrig. Ja, men jag kan ju inte följa med, vet du väl. Jag måste göra klart mitt arbete. Hej då. Ha det så kul nu! Och Nicke! Var en snäll liten apa nu. Just det. Och stäng dörren, tack. Nicke blev bara mer och mer ivrig. Men när utställningen började fick han reda på att en hundutställning inte var gjord av hundar. Det var en utställning där människor visade upp sina hundar för varandra. Nicke var inte ett dugg intresserad av utställningen. Vad tyckte du om utställningen? Visst var det spännande med alla olika raser? Vill du se vinnaren på nära håll? Nicke blev väldigt överraskad. För när han verkligen tittade noga på de där stora hundarna och de små hundarna, och de riktigt håriga hundarna, så tyckte han att det var kul med hundutställningen. Har du någonsin sett så många märkliga hundar förut? Oj då! Ja, det ser ut som att ni har haft kul. Ja, jag hoppas han inte var till besvär. Han var inte besvärlig alls.
Wow, det var kul att höra. Måste gå. Ses imorgon. Tack så mycket. Hej då. Så, du gillade hundutställningen, va? Nicky ville berätta för mannen om alla olika sorters hundar han hade sett. Men han kom bara ihåg tre. Det gör inget, du kan berätta sen. Du kan du göra mig en tjänst och posta de här breven? Jag har gjort en smörgås om du är hungrig. Och när jag är klar vill jag höra om alla hundraserna. Nicke var orolig att han inte skulle kunna berätta mer. För hur han än försökte så kunde han bara komma ihåg tre. Det var en perfekt dag att undersöka Hoppoplasksjön. Bill kallade det perfekta fotodagen. Vet du, Nicke, naturfotografering fordrar kunskap, tålamod och närvaro. Kom ihåg, Nicke, för att gå över en stock måste du ha exakta fotsteg och mycket bra balans. Det är grodyngel, Nicke. Vanligt i kärnor och småsjöar. Jag antar att en stadsunge som du aldrig har sett någon vildmarksliv, va? Hörru! Kanske vi ska ta med några hem och se hur de växer. När man ska fånga grodyngel är både en ordentlig hov och en samlarglasburk mycket viktigt. Hörru, du kanske skulle vilja ta hand om dem åt mig. Gillar grodynglesalladen jag plockar åt dem? Kom bara ihåg, jag vill att du passar dem noga åt mig. Det händer fantastiska saker när de växer. Se till att de trivs i glasskålen, så klarar de sig fint. Så från och med denna soliga och härliga dag fick Nicke det stora ansvaret att ta hand om en glasskål med grodyngel. Grodynglens glasskål var liten, så Nicke tyckte att de förtjänade få sträcka ut sina, vad det nu var de kunde sträcka ut. Han bestämde sig för att låta dem njuta av ett dopp i sjön, medan han gick och hämtade deras lunch. Grodynglen har tagit vägen. Vad ska han säga till Bill? Hej, Nicke! Det är kul att undersöka sjön, eller hur? Åh, förresten, hur mår mina grodyngel? Vi ses snart! Dags att åka hem nu, Nicke.
Nicke hoppades att grodynglen skulle klara sig bra utan en apa som matade och skyddade dem. Nicke! Titta! Min fjärilslarv är i puppastadiet. Jag antar att satsungar som du aldrig har sett sånt i stan, va? Hörru, har det hänt något fantastiskt med mina grodyngel? Det gick flera veckor innan Nicke gick ner till sjön igen. Nicke kunde fortfarande inte hitta grodynglen. Men de måste ju vara här någonstans i viken. Om inte... Mannen med den gula hatten sa alltid samma sak när det var regnigt väder på landet. Det här är toppenväder. För ankor. Och när regnet slutade var det toppenväder för apor. När han klafsade med tårna i leran lät det som en anka. Ja, det var anklera. Det där kvacket hade inte han klafsat fram. Hade han hittat självkvackande anklera? Okej, det var inte ankleran. Det var riktiga ankor. Ankor. Ja, jag sa ju att det var toppenväder för ankor. Du kommer få fullt upp du, Nicke. Ha det kul nu! Ekorren Hoppsan upptäckte plötsligt två saker. Regnet hade slutat. Och där stod en hårig anka som såg bekant ut. Ekorren Hoppsan tog för det mesta skydd när han såg något nytt. Ankan Pip gjorde samma sak. Det var kanske därför de blev goda vänner med detsamma. Nicke lekte med ankorna vid pölen hela dagen. Han drömde till och med om ankor. Jag har alltid förstått att du egentligen är en anka. Ha en skön flygtur! I århundraden har människor undrat vad ekorrar egentligen drömmer om. Nästa morgon rusade Nicke ut för att leka med pölankorna. Någonting var fel. Pölen var mindre. Mycket mindre. Nicke! Wow, pölen har verkligen sjunkit.
Jo, pölar sjunker ner i jorden. De finns inte kvar för alltid. Ankor flyger dit, det finns mycket vatten. När vattnet försvinner, sticker de. Det är bara så ankor gör. Vill du följa med och laga staket hos Brolins eller leka med ankorna innan de flyttar? Ja, okej. Okay. Jag är inte borta länge. När vattnet var borta skulle ankorna försvinna. Och Nicky kunde inte göra något åt det. För en professionell dörrvaktshund som Hundis är det skönt att ta sig en lur när det är lugnt i entrén. Men Nicke bor också här och då är det mycket viktigare att skydda huset mot olyckor som en liten apa kan ställa till med än att sova. God morgon. På väg ut för att ha kul? Nej, jag ska till doktorn för min årliga kontroll. Du är punktlig som vanligt. Har du inte tagit med dig... Åh, oh, Nicke! Hallå där! Gå och sätt dig i väntrummet så ropar jag när doktorn är klar. Nicke har lärt sig att det man mest behöver i doktorns väntrum är tålamod. Ett mystiskt ljud. Nicke lyssnade så noga han kunde. Doktor Blad tar emot nu. Åh, vad bra. Kom Nicke, vi kan äntligen lämna väntrummet. Nicke förstod att han inte skulle höra de mystiska ljuden när någon nös på det där viset. Jag väntar fortfarande på doktor Sund. Jag tror säkert han kommer snart. Ursäkta mig, har doktor Sund tagit hand om er än? Nej, vad är han? Han kommer nog snart. Väntar ni också på doktor Sund? Han borde komma snart. Åh, oh, hej doktorn. Kommer du ihåg Nicke? Oh, jag kan man inte glömma. Förut visste jag inte att röntgenapparater kunde ramla ut genom fönstret. Doktor Blad, har ni sett doktor Sund? Hans patienter väntar. Nej. Titta i röntgenrummet. Och ni måste ta väl skjortan till undersökningen. Japp, yep, absolut. Nicke tänkte att han också ville bli doktor. För doktor Blad verkar så smart. Och han hade en sån här fin och vit rock. Okej, då börjar vi. Upp på vågen. Åh, du behöver visst dra ner på desserterna. Du har gått upp i vikt. Jag äter ju en munk i månaden. Jag springer maraton. Det är ju omöjligt. Ah, samma som förra året. Så här kollar jag hans reflexer, Nicke. Jag börjar bli lite öm i knäna. Åh, ursäkta. Jag leker inte så ofta med apor. Doktor Sund. Okej, ta ett långt, djupt andetag. Det där ljudet låter inte bra. Nej, jag Nicke hade... Oh.
Har du sett ett stetoskop, Nicky? Mm. Ja. Jag använder det för att höra saker som jag inte kan se. Det är mina hjärtslag. Du får leka med stetoskopen medan vi går till röntgenrummet. Alla saker har inte hjärtslag. Men Nicky hittade ljud som han inte hade upptäckt med bara sina öron. Ibland när en liten apa hittar någonting nytt så tycker han att det är det mest intressanta i hela världen. Just nu var det mest intressanta en liten pandaunge som Nicky tittade på varje dag på djurparkens hemsida. Nicky, har du tittat klart snart? Nå, jag behöver jobba nu och du har suttit vid datorn hela dagen. Är det det du sitter och tittar på? Pandaungen? Hörru du, de här bilderna kommer från djurparken i kvarteret precis nedanför oss. Ja, du kan gå dit och titta på pandan på riktigt i nya pandainhägnaden. Hej då, var en snäll liten apa nu. Det fanns bara en sak i Nickes huvud. Pandaungen. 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 Titta mamma, flamingos. Nicky ville inte gå åt fel håll så att han förlorade en massa pandatid. Vilken väg skulle han välja? En stor och fin karta. Nicky bestämde sig för att ta med sig den och följa bilderna med pandan på. Han hade hittat pandan. Det funkade med kartan. Det här var mycket roligare än att titta på den på datorn. Nicky kunde titta på pandaungen i timmar. Och det gjorde han. Men han blev ledsen över att den lilla pandaungen aldrig fick tag i några löv att äta. Ingen här. Då kan jag väl låsa upp. Tiden flyger iväg när man tittar på pandor. Nicky förstod att han måste gå innan de stänger djurparken. Hmm.
Nicky tyckte det var spännande att besöka professor Wiseman, för hon arbetade med så många roliga saker. Just nu hjälpte hon till vid en raketuppskjutning. Och mannen med den gula hatten skulle åka med raketen. Är du beredd att vara den första oerfarna personen som blir uppskjuten i rymden? Det är jag! Det finns bara plats för en, Nicky, men jag har ställt en stol här bredvid mig så du kan titta på. Det här är Dr. Albin Einstein och professor Anton Pizza. Wow, är du släkt med den berömda? Nej, tyvärr inte. Inte jag heller. Den internationella rymdstationens matförråd har tagit slut. Vi hittade en jordnöt. Den var fastklämd på min stol. Den här mannen med den gula hatten kommer att leverera mat till er idag. Så då är det okej om vi äter upp jordnöten. Ja, ni kan äta jordnöten. Så det här är din raket designad av professor Wiseman. Det är viktigt att du kopplar loss matleveransen vid exakt rätt tidpunkt. När du kopplat loss den från raketen kommer den att ansluta till rymdstationen. Kan vi lita på dig? Självklart! Professor Pizza och jag lastar på några experiment som ni ska leverera tillsammans med maten. Nicky ville se vad de där experimenten var för något. Nicky, försiktigt! Det här är en dyrbar teknisk... tvättbjörn. De ska bo på rymdstationen så vi kan studera hur de klarar ett liv i rymden. Nicky kunde se vad det var i alla burarna. Utom i den där. Vad hade de gömt i den där? Visa honom den allra viktigaste saken. Med de här knapparna lossar man på lasten. Du trycker på de här två knapparna på varje panel på samma gång. På alla fyra på samma gång? Ja, exakt när raketen passerar rymdstationen. Det går inte. Jag har ju bara två händer. Knapppanelerna var Pizzas idé. Tvättbjörnen var min idé. De fyra knapppanelerna var din. Ja, nu börjar han igen. Ja, du kan ju titta på dina anteckningar. Jag kommer speciellt ihåg den där idén. Vi måste skippa uppdraget. Eller hitta en astronaut med fyra händer. Titta där. Och solig dag. Och Nicky var ute med båten. Alltså leksaksbåten. Till och med en kapten på en leksaksbåt kan råka ut för storm och kraftiga vågor i favoritsjön. Sjökaptener gråter inte. De reparerar. Eller ber en vän om hjälp. Jag kan laga den åt dig direkt imorgon bitti, kapten. Så exakt 10 sekunder efter att tuppen gol. Precis i tid. Varsågod. Dags att hissa segeln igen. Nicky sprang tillbaka till sin favoritsjö för att hissa segel. Nu hade han en båt, men ingen sjö.
Och vattenfallet var som en liten rännil. Vart kan en hel sjö ha tagit vägen? Han hittade inte sin sjö, men han hittade en konstig vägg mitt i vattenfallet. Nu hittar han vattnet. Det hade samlats bakom den där väggen. Hej, Nicke. Letar du efter bäverfamiljen? Bäverna har byggt den där väggen för att få den här stora dammen. Slå vad om att du aldrig har sett bävrar i stan, va? Ja, där har du dem. De jobbar i skogen. Jag har tagit bilder på dem. Gå inte i närheten när de jobbar. Då blir de upprörda. Hej då! Så det här var bävrar. Nicke försökte tala om för dem att deras grenar flöt iväg. Han måste ha kommit för nära. Om bävrarna inte tyckte om när han tittade på så kunde han väl bara segla med sin båt. Om de inte ville dela med sig av sin damm så fick han väl göra en egen. Allt han behövde göra var att bygga en dammvägg som de hade gjort. Det måste finnas ett enklare sätt att få virke till en apdamm. Fru Brolin samlar på ved. Har du haft det kul med din båt? Du vill ha lite ved, säger du. Ta den. Jag hämtar blända och kärran så kan vi köra ner den. Nu hade han ved. Vad kan man använda mer för att dämma upp vatten? Det var mitt i sommaren och det var väldigt hett inne i stan. Riktigt brännhett. Men det var en stadsbo som inte var svettig idag. Nicke var ute på landet och där var det mycket, mycket svalare. Kallar du där ett bombnedslag? Nu ska du få se på bombnedslag! Nicke älskade att vara på landet. Där fanns massor med bra saker som inte fanns i stan. Han kunde höra grodorna kväka. Han kunde känna vingslagen från en kolibri när den flög omkring bland blommorna. På natten kunde han ligga och titta på stjärnhimlen. Vad håller du på med, Nicke? Stjärnskådning? Ingen kan säga exakt hur många stjärnor det finns. Inte ens vetenskapsmän. Nicke tänkte, det kanske är dags att någon tar reda på det då. Och eftersom vetenskapsmännen skulle bli så tacksamma bestämde sig Nicke för att han skulle vara apan som räknade alla stjärnor. Regel nummer ett när man räknade stjärnor var att hålla räkningen. Nicke gjorde ett streck i blocket för varje stjärna. Den andra regeln när man räknade stjärnor var att veta skillnaden mellan stjärnor och eldflugor. Och vilka stjärnor man räknat. Tredje regeln.
De andra två reglerna spelar ingen roll om man inte kan hålla sig vaken när man räknar stjärnor. Därför att när du kommer tillbaka nästa kväll så kommer du inte ihåg vilka stjärnor du har räknat och vilka du inte har räknat. Så stjärnorna du räknade igår kväll kan inte längre räknas. Du måste alltså börja om från början. Den bästa lösningen är att du räknar dem snabbt innan du somnar. Så här. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Men Nicke var inte tillräckligt snabb. Korsning, killar! Oh, hej Bill! Nicke var uppe sent och räknade stjärnor. Synd att han inte kan räkna dem nu, va? De finns ju alltid där, vet ni. Men vi kan inte se dem eftersom solen lyser så starkt. Nicke trodde inte riktigt på det där. Han undrade vart stjärnorna egentligen tog vägen under dagen. De kanske låg och sov. Eller kanske de släckte som stearinljus. Eller kanske det var en kille som hette Lars som släckte dem. Vart de än tog vägen så kan man inte räkna något som inte syns. Nicke tänkte inte ge upp. Det måste finnas ett sätt att räkna stjärnor och att hinna sova. Han måste bara lista ut hur man gör. Karlavagnen. Den kan hjälpa honom att hålla ordning. Han kan räkna alla stjärnorna under den och sen kan han räkna de som är på sidorna om den. Det var ett bra system. För Hundis fanns det ingenting som gick upp emot att vara hund en solig dag som idag. Det var mycket mer att vara stolt över än att vara en svettig och utmattad människa. Redan sprungit maratonloppet. Och du vann en pokal. 17:e plats. Gratulerar! Håll stilla nu. Tryck på knappen. Jag tror vi ställer den här. Bredvid min kosprinterloppspokal. När man har sina pokaler glömmer man inte saker man gjort, för man måste ju rengöra dem. Jo, jag fick den där när jag klättrade på det de nu kallar gula hattentoppen. Du kommer att vinna pokaler också. Pokaler får man när man gjort något riktigt bra. Ja, kanske bäst på att vara en snäll liten apa. Nicke förstod att den chansen inte var så stor. Men kanske något annat. Någon dag. Hej, Nicke, Nicke. Åh, si, du vet, jag har ingen hjälp idag. Kan du... Allt klart! Tack så mycket. Grazie. Min nya dessert,
Glasspokalen gnocchi. Till dig, Nicke. Det är faktiskt våra hjälpsamma apapriset. Mitt tack för ett mycket bra jobb. Den här glasskatten var Nickes första prispokal. Pokaler får man när man gjort något riktigt bra. Har gjort det där. Det är verkligen elakt att smälta en apas glassvinnarpokal. Nicke, vad du gjort? Lämna glassen, Nicke, i solen. Ja, jag kanske kunde använda den till något. Denna gången, inte ställa den i solen där den smälter. Nu visste Nicke att han inte kunde ställa sin pokal i solen. Kan jag få en pytteliten smakbit av glassen? Det hade varit en väldigt lyckad dag i affären som hade utförsäljning. Nicke trodde inte att det kunde bli bättre än så här idag. Eller, det kanske det kunde. Varuhuset hade fått en ny godisaffär. Åh, jag vet inte vad ni känner, men jag kan helt enkelt inte motstå blott godis. Men jag kan inte bära den här in i varuhuset. Oh, pyramiden framhäver verkligen det rosa, eller hur? Jag jobbar med en rombform, men det bara faller ihop. En romb? Det är ett svårt projekt. Hur som helst, välkomna till Karins godis. Jag är Karin. Det skulle vi ha 4 små askar. Toppen! Det är min första beställning idag. Ingen kunde vänta tills de kom hem med att provsmaka godiset. Titta, Nickes ask har 4, inte 6. Du har fått för lite. Han kan få 2 av mig. Jag vill bara smaka en i alla fall. Så kan jag få de andra 3. Nicke tyckte det var orättvist att någon annan skulle få mindre. Det fanns bara en sak att göra. Åh, nej! Du vill köpa 2 till. Det saknas 2. Hur ska jag veta att du inte har ätit upp dem?
Det syns verkligen att du inte har ätit något godis. Jösses, vilka fina tänder du har. Välj ut två som du vill ha. Jag är ledsen att du fick för lite. Jag packar godiset hemma ibland och min katt bara stör mig. Oj då. Jag måste hämta godis på lagret, men jag kan inte gå härifrån. Hörru, kan du vakta godisdisken? Du verkar väldigt ärlig. Och jag har knappt haft några kunder idag. Du behöver bara vakta godiset när jag är borta. Tack så mycket! Den mystiska romben. Nicke undrade om han kunde göra en romb. Det såg inte så svårt ut. Varför stod de andra godissorterna stadigare? De kanske passade ihop för att de hade samma form, inte färg. Nicke koncentrerade sig på sitt arbete. Nicke hade inte förväntat sig att det skulle komma kunder. Jag skulle vilja ha en chokladask till min fru. Har ni min smak? Är det här med mint? Nej, en sån där då? Det där ser inte ut som mint. Han provade en till blå. Men den hade samma fyllning och det smakade inte mint. Men har ni ingen smakkarta?